Okej, nästa. Bilden ovan till höger visar grafen till f av x. Använd grafen och lös f av x mindre än 0 är större än 0. Ska vi titta. Den här bilden, den röda grafen då vi pratar om. Okej, ska vi titta. Så i A, vi skulle prata om f av x är större än 0, eller mindre än 0. Förlåt. Det var mindre än 0. Okej, det betyder vi pratar om från den punkten ditåt. Så har vi x på den är mindre än negativ 2. B, alltså x på den. Så om jag ska ta den här punkten så har jag x som är mindre än negativ 2. Okej. F av x är större än 0. Det betyder det motsatsen. Det betyder att det ska vara x är större än negativ 2. Alltså om jag ska ta den här punkten till exempel, så har jag negativ 1 där. Som är större än negativ 2.